riktigt ugga. Va? Jag vill gå här igen. Är det hemligt på gång? Ska du blunda allihop? Vi måste gå. Vakna. Ring. Kom. Nej. Kolla i garage. Oj, jag dog. Vad är det? Han ska köra iväg. Vet jag. Ska du prova att sitta i med gatan lite då? Ja. Så bra han är. Där var det gatudagen när du tryckte foten på den där. Den där grejen. Och så kan man backa. Så, prova att trycka ner foten nu då. Så backar man. Backa då. Ska vi ta det skon kanske lättare att trycka ner den här då? Nu, backa då. Tryck ner foten då, på pedalen. Ja, där. Oj. Nu kör du fram. Hela där bakåt och backar du. Så backar du igen. Sen tryck på pedalen. Framåt och kör du framåt. Tryck pedalen. Jättesvängde. Ja. Har du en egen blixtenbil? Han har kört det. Ja. Om du trycker på pedalen då kan du köra jättelångt. Du får köra ut i regnet om du vill. Jag ska på en... Jag ska ha ett paraply. Nej. Tryck ner pedalen och kör. Prova bara köra. En bit. Tryck ner pedalen länge då. Med foten. Prova att köra ut i regnet. Ja, det är det. Vad säger du? Då kan du köra inåt igen.